Rappare lär svarta ungdomar i Sydafrika hur man röstar. Boxning löser problemen med våld i skolorna. Behövs det utbildning för att köra moppe? Hej. Ska rösträttsåldern sänkas så att också ungdomar får rösta i Sverige? Den frågan diskuteras nu mer och mer inför folkomröstningen om EU i höst. Och barnombudsmannen BO kräver också att barn ska få mer att säga till om, speciellt i skolorna. I en skola i Sundsvall bestämmer eleverna redan mer än i flesta andra skolor. När eleverna får vara med och bestämma matsedeln, ja, då kastas ingenting. I de flesta andra skolor bestämmer de vuxna, men här i Bosvedjeskolan i Sundsvall har eleverna mycket att säga till om. Är det någon som vill ta bort makaroner con carne och sallad? Dan, varför vill du det? Den är så äcklig. I varje klass finns ett klassråd. Idag diskuteras matsedeln och skolans ordningsregler. Om man får bestämma, då är man med på reglerna. Mm. Då kan man ju lyda dem bättre än att alla andra bestämmer. De vuxna? Ja, det var bra. Så. Mm. Är det svårt att bli ense då? Ja, det är ju att då sitter man ju och röstar. Man kommer väl överens till slutet. Ja, majoriteten bestämmer och när klassen enats är det dags för elevrådets möte. Det gäller ju att komma överens med de andra klasserna också. Nu är det i alla fall roligt att gå i skolan. En del tycker väl inte att det är roligt att gå i skolan, men här är roligt att gå i skolan. Varför då? För att vi får vara med och bestämma. Det står faktiskt i såväl läroplanen som skollagen att eleverna ska ha inflytande i skolan. Det är bland annat bra det där med skolgården, att de byggde om och så. Ja, vi var ju med och bestämde det. Mm. Var med och hjälpte till att bygga den. Ja, böcker som inte finns på biblioteket då. Och vi tog upp det och pratade med dem först en gång. Nu tyckte de att det kunde vi köpa själva. Det verkar ju som de flesta vill att vi kan köpa in sådana böcker istället. Det gäller att stå på sig. Böcker som de vuxna tycker är dåliga vill eleverna ha. Och nu är det dags för elevrådets representanter att ta upp frågan med rektor och annan skolpersonal på driftsmötet. Så vi måste ju få tycka tillsammans med er. Om lärarna tycker en sak och eleverna tycker en annan sak, vem tar du parti för då? Jag står på elevernas sida. Men med lärarna ändå. Tycker ni att lärarna bestämmer för mycket fortfarande? Man måste bestämma lite själv också. Ja, vad man ska göra. Inte. Så här, vi har ganska mycket läxor. Det är okej. Det är därför. Tycker du att barn ska få rösta? Ja. Jag tycker att de skulle kunna få rösta. Det tycker jag. Om 3 veckor hålls det första fria demokratiska valet någonsin i Sydafrika. Ett val där alla som fyllt 18 år, både vita och svarta, får rösta. Trots att vita är den minsta folkgruppen i landet har de ensamma styrt i över 70 år. Så många svarta vet därför inte hur man röstar. Sydafrikas populäraste rapgrupp informerar nu ungdomarna om hur det går till. It's a chance to say what you wanted to say for so long and you couldn't say it. You know? It's a chance to be free. It's the first time the black people actually have a chance to, you know, to participate in a democratic vote in South Africa ever, you know. Så här skulle det aldrig sett ut eller gått till i en sydafrikansk skola bara för några år sedan. Men det som en gång var rasismens högborg börjar långsamt förändras. You gotta be 18 years old, okay? You need ID. You get to the polling station. They check your hands, okay? They took your hands in invisible ink. From there, they give you a ballot paper. Ungdomarna lär sig hur det går till att rösta. Rappgruppen undviker att favorisera något politiskt parti. Förhoppningen är att eleverna också tar med sig sina nya kunskaper hem. Över 40% av Sydafrikas svarta befolkning har aldrig fått möjlighet att gå i skolan och kan varken läsa eller skriva. Den här skolan är bättre än de flesta som svarta ungdomar har tillgång till.
Den ligger i centrala Johannesburg och varje dag reser George och Miriam in till stan från de svarta förstäderna. Trots att de är så unga har alla här upplevt våldet och apartheid. This guy started shooting, you know, and from behind. They started shooting and I went down and when I got up like she was like he was they running on the ground and everything. They not like they killed him because they thought he was a gangster. You know. Your boyfriend. Yeah. I couldn't believe it. I thought that Jesus is I'm getting emotional here. Forgive and forget. It's easier said than done, cause who stole the land from the black man and beware of the handshake of a damn snake and wait. Det finns hopp och förväntningar att allt ska bli mycket bättre för dem som alltid tilldelats den sämsta lotten. Det är det som politikerna lovar. Men det gäller att inte låta sig luras och visa tolerans. We should make it the history work. We should show the other countries that we can mix without fighting with each other, you know, without, you know, saying, okay, now I have the power, I'm black, you're white, we have to oppress you because it's our turn now, you know. No, we have to like be equal. You know, like have harmony with each other, you know. I know it's hard, but you know, you have to strive to get it. Vad som väntar i Sydafrika är svårt att förutspå. Nu kan ungdomarna bara rösta, önska och försöka att visa vägen till en bättre framtid. Oroligheterna i landet fortsätter. Bara den senaste veckan har mer än 100 människor dödats i samband med demonstrationer. Våldet har nu blivit ett hot mot valet i slutet av april. Kanske måste det skjutas upp. Men varför slåss alla grupper när alla nu äntligen får vara med och rösta? De svarta från Zulu-folket i Inkatha-partiet vill inte att det största partiet, ANC och Nelson Mandela, ska få makten, vilket allt pekar på. Det skulle minska Zulu-krigarnas inflytande. De har annars kunnat dra fördelar av sitt samarbete med den vita apartheid-regimen. Men efter valet kommer det största partiet, ANC, att få betydligt mer makt och då minskar Zulu-stammens inflytande. Därför försöker de med våld bekämpa ANC-sympatisörer. Och bland de vita, främst de gamla holländska ättlingarna, finns ett enormt missnöje med att Sydafrika nu låter även svarta rösta. De tycker att de har allt att förlora på att de svarta i Sydafrika nu får bestämma hur landet ska regeras. Och därför rustar de sig för krig. Motsättningarna gör att valet i Sydafrika antagligen kommer att präglas av nya våldsamheter mellan svarta och vita och svarta och svarta. Ännu mer om Sydafrika imorgon bitti klockan 9 i Lilla Löpsedeln. Elever med knivar, tårgas och pistoler. Är det så vardagen ser ut i skolan? Om man ska tro det som står i tidningarna är det i alla fall inget ovanligt. Men stämmer den här bilden med verkligheten? I Rinkeby, en förort till Stockholm, har man lyckats minska våldet med annorlunda metoder. Jag tycker inte det är farligt, jag tror inte det är så mycket sånt egentligen. Jag tror mer rykten så här. Det är prat. Ja, de snackar för mycket. Det är väldigt överdrivet. Jag tror det är väldigt få av skolorna som det är så. Nej, det är lite överdrivet. Media. Ja, visst överdriver media och kvällstidningar. Men våldet finns, precis som det alltid har gjort. Det gäller att hela tiden bekämpa det. Att boxas kan vara ett sätt. Fardi till exempel, han var stökig och halvkriminell för bara några år sedan. Han var ofta ute i bråk. Tufft. Ja, ja. Inte tufft men... Var liten då. Idag är han 17 år och svensk juniormästare. Och när vi träffar honom har han just tagit silver i nordiska juniormästerskapen. Vejis är 12 och började boxas förra veckan. Han tycker boxning är kul även om han inte är en bråkstake. Klubben de tränar med heter Rinkeby International från Rinkeby i Stockholm. Här tränar killar från hela världen. Nybörjare tillsammans med svenska mästare och flera som tidigare varit så kallade värstingar. Klubbens tränare jobbar också som socialarbetare. Han ser vilka ungdomar som är på glid utan någon som bryr sig om dem. Och då ser jag en gång, två gånger, tre gånger samma killar till exempel, så kommer jag försöker att kontakta dem och slussa dem på någon vettig sysselsättning på fritiden.
En sån vettig sysselsättning kan vara boxning. Om man är stökig, då kan det leda till rätt väg. Man slutar med brottsligheten. Boxning hjälper. Om man är aggressiv, då kan man få ut sina aggressiva i ringen istället för gatan. Många säger att det blivit lugnare i Rinkeby på senare år. Bland annat beroende på att bråkstakarna börjat boxas. Våldet har i alla fall inte ökat, tycker polisen. Och där har vi samtliga närpoliser då. Vi tycker inte att det har ökat, det här våldet. Det är tvärtom i Rinkeby. Våldet har minskat. Speciellt mellan ungdomar och med ungdomar. Undrar ni varför det här bara handlade om killar, så beror det på att det nästan bara är killar som slåss. Mm. Idag invigdes utställningen Drömjobbet i Norrköping. Och den populäraste montern var där man fick vara fotomodell för en dag. Men det är en sak att prova, en annan sak att bli modell i verkligheten. Skulle du kunna tänka dig att jobba som fotomodell? Nej, det tror jag inte. Det verkar väldigt stressigt och sådär. Man får åka runt mycket och så träffa nya människor hela tiden. Är inte det spännande? Jo, det kan det väl vara, men jag vill nog mer ha gamla vanliga ansikten och sådär, tror jag. Vad skulle du vilja jobba med då? Jag skulle vilja bli reporter. Varför då? Jo, det verkar kul, man får prata med mycket folk och sådär. Något annat du kan tänka dig? Ja, skådespelare kanske. Finns det något jobb som du inte kan tänka dig att jobba med? Ja, korvgubbe vill jag absolut inte bli. Det verkar så himla tråkigt. Egen moppe, det är drömmen för många. Men är det bara att ge sig ut i trafiken när man fyllt 15? Och hur gör man för att köra moppe lagligt när man bara är 14? Man behöver inget körkort för att köra moped. Det räcker med att fylla 15. Sen spelar det ingen roll om man kan trafikreglerna eller inte. Just att gå från cykeln till moped, motorcykel, kräver mycket mera med handlaget. Du har alltså händer och fötter i kombination som ska arbeta. Från början är det svårt att kunna trafikmärken och lära sig se åt rätt håll och så. Är det stor skillnad mot att cykla? Ja, det är det. Förr i världen brukade alla som ville få gå på moppekurs gratis. Men nu för tiden tycker inte kommunerna att de har råd. I vår startade därför ett försäkringsbolag tillsammans med frivilliga motorcykelkårerna en mopedutbildning. För att lära ungdomar att handskas med ett motorfordon i trafiken helt enkelt. De kommer från cykeln och skyddad miljö och nu kommer de ut i trafiken. Kursen kostar några hundra, men å andra sidan behöver man bara vara 14 år för att gå den. Så är man ivrig att börja så kanske det är värt det. Mm. Har du gjort något olagligt någon gång? Ja, i alla fall aldrig kört moppe när jag är under 15. Men Lilla Aktuellt är slut. Vi är tillbaka igen nästa onsdag 7:15. Hej då!